Oskar Nilsson. Hans andra den här säsongen. Hade ju en assist i förra matchen. Här bra par på Viksten. Lyfter den strax utanför. Pockar släpper den där. Viksten. En styrning framför mål där Excel var. Stenman. Lundberg. Jonsson. Färjestad fulltaligt. Möller. Över till Hugg. Focka. Lavner. Viksten. Lennström släpper den till Nyström! Ytterligare ett bra läge för Nyström. Sten får inte riktigt kontroll på pucken men fångar upp den i nästa läge. Ansatt. Pucken köper ner för. Pellika. Minuten kvar på den första perioden. Viksten får ut pucken. Sandin Pellika. Sandberg. Lundberg håller i. Möller försöker komma ifrån Nyström. Bra jobb där utan Nyström. Marcus Nilsson. Nyström till Lindqvist. Linus Johansson. Lennström fyller på här. Har Lindström med sig. Nilsson skickligt i målramen. Returen Johansson. Lundberg får undan pucken. Den ligger där i en tillpressad situation. Så kommer signal. Nyström. Till Lennström. Vingeli jagar. Nygård. Försöker vända bort Sandin Pellika. Lyckas inte. Får hjälp av Nyström där. Får inte ta på pucken. Lindholm inte heller. Nygård håller kvar offensivt läge. Ner till Elli. Lindqvist har kommit in. Lundberg. Byt också i Skellefteå. Lindström plockar ner på volley. Pellika håller kvar men når Nygård. Åslund. Nygård kommer ifrån Lindholm. Lennström passar mot Elli. Bra tanke där från Lennström som har det här läget nu, håller i. Släpper den till Marcus Nilsson. Nilsson, Lennström. Stöter ut till Joakim Lindström. Lindqvist. Linus Johansson. Här är Nyström. Linus Johansson, Lennström. Till Lindqvist. Nyström där högt uppe för att ge understöd. Får passningen från Nilsson. Nyström kommer han till skott. Han håller i. Linus Johansson till Marcus Nilsson. Nilsson med Lennström i samarbete. Nilsson igen. Överlämningen till Linus Johansson. I mitten Lindqvist.
som drog till direkt. Nyström. Färjestad biter sig fast. Läge för Lennström. Viksten. Johansson upp i backposition. Byter i Färjestad. Johansson, Lavner kommer in. Göransson kommer in. Göransson över till Bergqvist. Göransson får tillbaka. Ejsel tar över. Det är Viksten. Styrningsförsök från Ejsel. Ejsel. Sandin Pellika. Göransson, Skellefteå får inte ta på pucken. Får inte ut pucken. Ejsel. Lander söks in framför mål. Ejsel igen. Lavner kommer ifrån Sandin Pellika. Bergqvist håller i. Kommer sen till avslut. Och det syns lite att Stenman sätter press på Johansson. Göransson kommer ut med pucken. Bra hemjobb av Sundsvik som vinner tillbaka pucken. Efter återigen i tvåmålsledning. Västfält och så är det Lundberg där som tappar skäret. Lindström där. Får stopp på Västfält. Patrik Lund. Göransson. Svårt att se för Lindvall. Björklund. Björklund igen. Axel Bergqvist. Västfält. Bra byte från den här formationen med styrning på vägen, men Lindvall var tät efter isen. Patrik Lund. Hell och Lindro har kommit in. Björklund på väg att byta. Släpper den till Patrik Lund. Lindroth. Åslund. Hade med sig Ellie, håller i, släpper den till Pocka. Ellie framför mål! I en bra position men får inte någon ordentlig träff. Lindholm får inte ut pucken, hamnar hos Sandin Pellika. Lundberg lugnar ner tillsammans med Sandin Pellika. 15.35. Tiden alltså för Redus. Lennström, Lindqvist söker sin framför mål. Lindqvist nu i den positionen. Oj, studsande puck som går strax utanför. Nyström. Träffade Sandin Pellika. Lennström. Färjestad som har tagit initiativet här. Upptakten tredje. Felpass där som Nilsson fångar upp. Nyström, Lennström. Fick ordning på pucken. Kjellin. Här ser Steman. Sandin Pellika är också med där och fyller på. Och Kjellin upp mot Sandin Pellika gick hela vägen ner egen zon. Lång pass som letade fram till Vingeli. Det friläge för Vingeli som var pucken för långt ifrån sig. Förbi Pocka. Joakim Lindström tar som hand utav Ellie Lindroth. Lundberg där pinchar. Ligger nära Nygård. Lindroth till via hugg. Pellika vinner dit. Stoppas av Ejsel.
till Viksten. Viksten, bra fart, kör komma fram förbi Lundberg. Blev dålig vinkel. Bra löst av Sandin Pellika till Möller som får tid. Sandberg kommer ut med pucken. Lundberg. Nu går det stoppade vägen för Sandin Pellika. Lindholm i kamp där mot två Färjestadspelare. Lennström lugnar ner. Strax halvvägs in på den. Skellefteå har återtagit ledningen med 9,5 minut kvar. Eitzel, Pellika fram till Sandberg. Stoppas upp, Pocka fick ner